Hej Lumpa! I den här videon... Hej Emil! I forgot you! Jag är med Emil idag! Och i den här videon tänkte vi göra en Fuck, Marry, Unsubscribe. Vi gjorde ju sist gång Fuck, Marry, Kill. Och nu var det så många som ville att vi skulle göra så här, unsubscribe istället då. Så tar man YouTubers. Och vi har bara valt svenska YouTubers. Det var jättesvårt. Jag ville ju ha med typ alla jag följde. Men följde. Yeah. Så, jag glömde. Vi valde sex var, va? Mm. Då ska vi dra dem lite i en burk och så ska vi då antingen då ligga med dem, gifta oss med dem eller anprenumerera, unsubscribe. Vi börjar. Mm. Och då har vi Miss Lisabelle, eller Lisa, och sen från I Just Want To Be Cool, Victor, och sen Miley Cool 551, Filippa. Och jag som valde. Okej. Du var det. Då kör vi då. Mm. Då känner jag så här att Miss Lisabelle då. Det är liksom två tjejer och en kille nu då. Så att ja, och de här två tjejerna är väldigt unga. Ja, de andra två tjejerna är väldigt unga. Så ni får inte liksom tänka på det då. Men jag får säga, Victor, jag tror jag gifter mig med honom. Han verkar som en skön grabb liksom. Han är så rolig hela tiden och har sina miner. Så att han får mig att skratta. Det kommer ett långt, bra förhållande. Kommer inte leva för alltid. Han kommer hitta en ny. Nej, men han får gifta mig med. Miss Lisabelle får jag väl helt enkelt då. Nej, ja, det var det jag blev. Och Miley Cool. Alltså jag har aldrig sett henne, jag såg en video, det var typ såhär. Hon är så söt. Hon sa någon så här. Vad var hon sa? Just det. Alltså Gry, hon är överallt. Det var det hon sa i den videon, typ, så jag tyckte det var lite kul. Så att, tyvärr. Men det var liksom det du gjorde i den videon, tyvärr. Så att ja, du får en unsubscribe på den. Miley Cool 5-1-1-5-6. Gör det här. Okej. Gud, jag tycker det är sånt här. Nej, jag gifte mig med Miley, eller Filippa då. Hon verkar jävligt skön. Mm. Ja, riktigt bra. Jag får då ligga med Lisa. Och unsubscriba Victor, I just want to be cool. Tyvärr, vi är rätt. Men hur det... unsubscriber bara? Ja, det undrar jag med, men man får väl dela i tre. Ja, just det. Man kollar bara tredje video. Ja, varje... Ja, okay. Eller fyra kanske? Nej, nummer tre. Mm. Ja. Nej, det fick bli så. Nästa då ska vi se vad vi får upp för roliga namn här. Då är det så här. Vi har Anti. Vi har Josefin Olsson. Och vi har Kami. Samma så. Kami. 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 Come on, man. Kami. Ska jag börja? Ska du börja den här gången kanske? Jag kan börja. Alltså, jag känner så här. Det här är så... Åh, vad svårt det var. Jag gillar alla de här tre. Kan man gifta sig med andra tre? Ja. Indien. Nej, men gud vad svårt. Jag känner väl Anti. Väldigt otroligt snygg. Jag ligger med henne. Åh, vad svårt. Kami och Josefin. Jag tänker lite så här. Jag har väl pratat med Josefin en gång. Jag har aldrig pratat med Kami. Du känner att Josefin har ju tagit ett steg in i vårt marriage. Liksom. Vi är giftare då. Men nej, jag kollar på henne hela tiden. Kami. Ja, men du får ju unsubscribe för henne. Då ser du förbi. Ja, då är det min tur. Ja, Anti då. Får få sig ett andra ligg efter dig. Sen så... Josefin Olsson och Kami, jag har ju liksom knappt sett någon av dem. Jag har ju koll lite. Så att jag kör nog samma faktiskt. Vi körde tre där på giftermålet också då. Så en förlorad två subs nu, Kami. Sorry. Nej. Gud, det är ju... Det är ju lättare att döda. Kill. Och nästa här då har vi Kejo, Klara Henry och Tova Helgeson. Vet du vilka det är? Ja, jag har faktiskt kollat upp lite sådär. Mm. För researchat. Okej. Okay. Att jag vet. Då börjar du då. Ska jag börja? Mm. Då känner jag så här allmänt då att
Clara Henry. Hon är ändå typ i min ålder, tror jag. Så att hon verkar jävligt skön. Så att hon får sig ett ligg faktiskt. Keyyo. Wanna marry me? Varsågod. Så blir vi två. Varför slänger du om jag ska ha sett? Och Tova, hon har inte riktigt sett. Men du var inte värd en sub. Du blir av med den. Så kan du inte säga. Jag gör väl då så att Tova tycker jag är jäkligt snygg, skön. Ett ligg på den. Mm. Otroligt skön tjej. Keyyo har jag alltid gillat den som börjar göra videos. Så jag känner att vi har mycket gemensamt. För jag har stalkat henne, men hon har inte stalkat mig. Men jag känner att vi ändå har någonting. Mm. Liksom. Finns något där? Ja, det finns något där. Så det blir hon. Eller på marriage. Och Klara då, ja, du förlorar inte egentligen, du har väldigt många subs, så det gör inte om du förlorar en sub till. Smart. Alla sista då, ska vi se vilka tre sista, nu ska, oj, nu blir det tre olika. Det är bara det. De tre sista personerna från svenska youtubers är Linn Ahlborg, Sasha Rickardsson och Jockeboy! Jockeboy! Då är det din tur att börja. Det får väl bli så här då. Sasha. Hon gifte jag mig med. För vi har så många smeknamn tillsammans. Vi har så många, ja. Så. Nej, otroligt skön tjej. Otroligt bra. Otroligt bra marriage. Vad säger jag till marriage? Mm. Jocke eller Linn då? Alltså jag får tro på kärlek. Alltså Jocke är ju kille, va? Det får bli ett ligg på Jocke där. Han har säkert inte fått så mycket ligg. Skönt va? Och sen har vi Linn och det blir en unsubscribe. Hon har också otroligt många följare, så jag tror inte hon skulle märka om jag försvann där. Ja, så det blir så. Ja, då ska jag avsluta de här tre då. Och varför slänger du bort dem här då? Jockeboy, Sash och Linn, då kör vi en så pass att Sasha får också gifta sig med mig, tror jag. Oh, to marriage. Jag tror det faktiskt. Linn får se ett ligg, tror jag. Ligg. Och Jockeboy, sorry, men jag unsubscriber. Jag tyvärr inte prenumererar på det, men jag kan unsubscribe ändå. Ja, det var alla. Yay! Det var lite så här jobbigt slash roligt slash. För man känner, man är typ så med alla. Jag kände så här då. Jag kände så här, såna här videos när andra youtubers gör det. Mm. Jag gör så jävla saker så jag går in och ser honom. Har du kommit upp med sådana? Vad sa du? Har du kommit upp med det? Ja, på en. Gör om Vilma, unsubscriba. Det blir i alla fall 6 unsubscribes då, kanske. Nu blir 3 var. Alltså de som, när vi säger att vi är unsubscriber, de kommer de göra unsubscriber. De ser hur många vi blir av med efter den här videon. Nej, men jag hoppas verkligen ni gillar den här videon. Det var otroligt roligt. Det var nästan roligare än vad vi tog kändisar. Ja, för, ja, men det var roligt. Så jag hoppas ni gillar den här videon. I så fall. Hit the like button. Så ses vi i nästa video. Harriet! Hej!